Ja. Nej, kan du köra nu eller? Fan gör det gubben! Hur visste du? Nej, jag visste inte. När rundan är slut får ni öppna snappen. Det är av. Mm, ja. Nu då. Nu är det av. Förlåt. Jag sa ju att det var igång. Oj. Men vad fan? Skicka inte ens mitt crossover på ditt huvud. Ja. Varför funkar inte den? Tror du på casual? Nej. Typ på competitive. Axel, varför försökte du fuska? Jag försökte inte fuska. Det var igång från början. Det var därför du visste hela tiden. Jag har inte fuskat, jag har spelat in hela saken. Men jag tryckte ju igång det. Men varför hade du SV-cheats igång då? Jag har inte gjort någonting, vad fan. Jag får kicka bort honom och säga det. Jag har som video. Trolling friend with SV-cheats. Nej. Playing hide and seek with friends. Troll. Troll gone wrong. Other friend found out. Ska du starta om eller? Ja. Men om jag hade gjort en sån video då hade jag haft igång det medan jag spelade in. Fast det hade ska jag inte. Ska jag hålla koll på räkningen på matchformen? Nej. Det kommer att ta för lång tid att vänta hela tiden. Okej. Jag bjuder in nu. Vem fuck är det som skriver till mig? Det är Big Mac. Try armor. Vad fan är den knappen? Där. Nej, jag blockar honom. I told you, yes. Det låter inget när han skriver. Han har skickat en massa comeback-bilder till mig, vad fan är det här? Vadå? Han skickade typ 20 stycken gifs där det stod comeback, så var det typ en liten teddybjörn. Va? Vem då? Ja, ah, fan. Ja, Axel, starta. Ja, jag startar. Ba-pam-pam, fa-na-pam, ture, jag kan inte säga något dåligt, för jag är snäll. Ja. Jag sa bara Tor E, jag sa inte något att han... Men du sa jag kan inte säga något dumt för jag är snäll. Du tänkte säga något dumt men du ändrade dig. Ja, för att jag kommer ihåg att jag sa att jag inte skulle säga något dåligt. Sådär, och så noll på dem. SV-Shades 0, tack. Det vill jag säga i chatten, Poppe. Ja, men vad fan? Du vill säga det i chatten, Poppe? Oj. Nej, fel. Ja, då var de ju noll från början, vad fan? Ja, men du satte igång dem. Mm. Jag skrev fel. De är avtingda, ja. Fan. Jag vet. Så sur du behöver bli. Förlåt, nej! Vad sa du? Nej, förlåt Tor, nej. Vadå? Vad sa du nu? Nej, förlåt. Vad är det? Förlåt. Du sa inget. Ja. Jag sa blind jävel, det var inte meningen att säga det. Förlåt. Vadå? Jag kan säga kort fan, men... Förlåt. Förlåt mig, det var inte meningen! Ja. Oj. Detta är en otrolig match vi har här! Otrolig match, säger jag! Jävlar. Oj. Båda är taggade! Åh, nej! Men vad fan! Nu händer det igen. Ja, du får hålla koll, Theo. Ja, det står 3-0. 3-0! Ja. De andra rundorna jag vann. Ja. Men nu ska vi ta om dem från början. SV-cheats. Jag har ju videobevis! Inget spawncamping, okej? Kniven ute. Okej. La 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 la. 1-0. Och så sedan. Oh my god. Och jävla. Den pre-aimen där, Benny. Helvete. Och jävla. Om han hade stått där hade det varit ett huvudskott. Helt. Oj. Bam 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 bam.
Vad kör vi först i? Ta till typ 10. Okej. Vad säger du då? 4 nu? Det står 2-0. Jaha, vi räknar inte från dem innan. Nej. Varför kan du inte stänga av warm-up till också? Det är freeze time. Ja. Jag kan inte stänga av det. Ja. Om du bara ger mig lite tid här. Mm, jag ska se var han är. Okej, han är där. Ja. Jag satte den på 3 sekunder. Oj, jävlar. Vad som var Benny? Oj. Detta är en otrolig match, säger jag. Ja, han gått upp och... Jag ser honom! Jävlar, Axel är taggad. Nej! Benny också taggad. Oh, jag taggar honom Rutti. 2-1, oh my god. Oh, holy shit. Jag måste vänta så här länge. Jag kan stoppa honom. Va? Game will restart. App. Okej. Oj. Axel har en hax igång. Nej, jag ser hans fint. Jaha. Aj. Oh, 2-2. My god. 2-2, ja då. Nästa runda är bara digel. Nej, vi sa bara AK. Vi sa bara AK. Ja. Okej. Okay. Döda inte mig, jag försökte ta AK. Okej. Benny där, Axel där. Go. Ja. Ingen säkning. Ingen säkning, Tor. Oh, 3-2. Ja. Ja. Torben, spektatar du? Jag spektar free mode. Spektatar Benny. Jag kör free mode så jag kan flyga. Benny. Nu vet jag var du är. Varför prefirade du innan jag ens hade visat mig? För att man måste göra det om man... Kör en BM. Oj. Kollar du prefira så? Jag såg ju ditt huvud, vad fan? Kolla nu, Tor. Jag tittar. Oj, det var nära. Oh my god! Vadå? Ingenting. Oj. Axel, hur känner du för den matchen? Jag vet inte. Ja, han fuskar nu, men... 4-2. Ja, du fuskar nu för att vara ärlig, men ja. Vadå? Du fuskar nu för att vara ärlig. Det gör jag inte. Ah, så jävla dåligt. Inte för att säga, men du prefire utan att du visste vad jag var. Axel, du prefire hela tiden. För jag vet var han är. Kolla bara på mig. Jag har inte ens visat mig själv. Okej, jag får se här nu. Jag vet var Benny är, jag vet var Axel är. Nu ska jag se här. Okej. Han vet inte vad jag är, för jag har stått bakom lådan den här tiden. Ingen av er vet var han är. Var varandra är. Jag ser han. Okej. Den kan jag ta. 4-2. 4-2, ja. Oj, vad äckliga taps. 4-3. Han fuskar nog. Ja. Nej, men den kan... Okej. Där. Så äckliga taps. Fuck. Jag skulle inte ha gjort det. Kunde jag missa alla dem? Han är skitlag, eller hur? Får jag säga hur lag du är? Får jag säga hur lag du är? To, käften. Förlåt. Asså? Axel, du är också lag, käften.
5-3. Ja, ja. Vad var Axel? Får du säga en äcklig tapp nu, Axel? En äcklig tapp? Jag vill inte göra äckliga tapps. Det är bara one tappa. Hallå, Benny? Gå till Bennys perspektiv. Vi går till Axels perspektiv. Och så trycker vi X. Eller, vi ser X-ray. Kontroll. Ja, det var fel klart. Jag kan inte se X-ray. Oj, oj. Alltså, jag vet inte vad vill vara en sån, men en minut. Ja, alltid det var den. Ja, 5-4. Ja. Var spanar jag dit bakom de sämsta lådorna i hela spelet? Det skottet kom i marken. Va? Jag sitter i det. Och den var äcklig, det måste jag känna på. Den var skitäcklig. 6-4. Yes, very nice. Försten till 10, var det? Ja. Ja. Okej. Okay. Nu vet han vad jag är. Eller hur, Tor? Jag kan inte avslöja något. Han vet vad jag är. Du avslöjar ingenting. Ja, men jag vet ju att han vet vad jag är. Kolla. Ja, nu vet han vad du är. Ja, han har inte sett mig. Om han vet vad jag är nu så är det lite fiskigt. Vi ser. Okej. Okay. 6-5. Ja. Men fan, jag kan ju inte ståla. Lägga baller. Men nu ska jag inte skylla på dig. Men jag bara skyll på den när jag spelar med dig. Ja. Skyll på den när jag spelar med dig. Du vet, jag bara skämtar, lille gubben. Stora gubben, förlåt. Nej. Ja. Åh, oh, fy fan vad kul. Jag kan bara glida över mappen för att se vad ni håller på med. Okej. Okej. Okej, okej, okej. Oj, oj, oj. Dirty, dirty. Du måste vara låg nu, Axel. Ni hade exakt lika mycket helst. 6-6. Oj, oj, oj. Ja, 6-6. Jag måste sätta mig på min speciella låda. Här. Sitter du där på en låda när du är fri? Nej, men då. Ja. Men det är så jag kan glida rakt över mappen utan att röra musen. Jaha. Oj, oj, oj. Vad fan menar du med det? Du vet exakt vad jag menar. Ruby, Ruby! Jag ska inte pricka! Jag tror han är låg nu. Kanske. Kanske, kanske inte. Är du låg, Axel? Ja. Ja. Nej, det är du inte. Jag bara skojar. Jag är... Om ni får gissa hur mycket hjälp får ni varandra ha. Ja, ja. Okej. Okay. 7-6. Ja. Det går inte bra. Jag har inte ens fått värma upp idag. Inte jag heller. Du körde väl ett komp innan?
Han lämnade efter två runder. Ja, jag behövde hjälp här. Är du inte bannad i 30 minuter också? Ja, nej. Nej. När du blir kickad, just det. Fan vad äcklig. Det var äckligt. Det var fan äckligt spel. Han visste att jag skulle pika där, alltså. Vet. Nej, vad sa du? 7-7. Men jag tycker vi ska räkna med de rundorna jag vann innan också. Nej. Ja, då skulle jag redan ha vunnit. Nej, men innan när vi byter mappor. Nej, men då körde en. Vi räknar med två av dem. Men inte med den tredje när vi körde med Warlock. Men jag körde inte med Warlock. Jag har allting inspelat. Jag kan... Jag skickar allting till dig sen. Ja. Jag skickar bilder från när det var igång också. Ja, jag sa det. Jag skickar allting till dig sen. Okej. Axel, du har fått en bild av mig också. Ja, jag har inte kollat den för att min mobil nej, är inte här. Jag är klarad då. För att jag spanar alltid på den äckligaste lådan i hela spelet. Jag kan inte pika någonstans. Och så över till Benny. Oj, oj, oj. Vi pikar nästan exakt lika mycket också. Va? Tre gånger. Vad sa du då? Det står 8. Nej. Jo, 8. 8. Nej, det står väl 8. 8. Det var inte 8-7. Jag vann väl förra rundan också. Det gjorde jag. Det stod 8-8 står det nu. Jag är så säker på att det står 8-7. Jag vann förra med sprayen. Så. Jo. Ja, jag tror på det. Jag får kolla sen. Ja. Ja. Okej okay. Det där han lägger till. Oh yeah guys, I win 15-0. Oh my god. Så klipper han bort alla där jag vinner. Han sa han får inte köpa bort det. Fylls det står bort hela tiden. He didn't win anything. Va? Nu står det 9-8, ja. Oj, Axel börjar bli svettig. Nej, men jag skakar. Matchpoint. Det är otis nu. Okej. Okay. Så det är 9-8. Ja. Axel, why are you sweating so much? Jag svettas ingenting. Jag kan skicka bild på mina armhålor. Nej, fy fan. Varför pikar du inte? Att jag är... Nej! 9-9. Oj. Kommer inte någon ner och bara, varför skriker du? Nej, de hör inte mig. Vem kommer vinna? Är det Benjamin eller Axel? Det sista killen avgör. Ja. Egentligen har jag redan vunnit. Nej. Oj, Axel, var gömmer du dig? Du vet exakt vad jag gömmer. Jag försöker inte. Tack jag då. Är det Axel eller Benny? Är det Axel eller Benny? Fuck, jag taggar inte det. Det är nära nu, det är nära. Tack jag då, Axel. Nej. Nej, kanske inte. Jag är fan rädd. Att han kommer bara, jag vann, den var han i skolan! Fan vad jag är svettig. Så som du håller på. Ja. Då svettas inte du också. Nej. Är inte rödsvettet upp till hakan? Jo. Det är så jävla intensivt detta. Ja, jag vet. Eller hur, Tor? Ja, men jag spelar ju inte så jag svettas ju inte. Oh! Axel,